Här kommer del 4. Nu ska vi se, nu har de lyft fram del 1, del 2, del 3. Och här är del 4 av huset. Och baktill på släpet är del 5, alltså sista delen. Husbygge i Hudike, Högmora Ringväg, Dragans hus. Dragan är min bror. Och Älvsbyhus är det som står för det här. Ett nyckelfärdigt hus. Här har man en lyftkran för att lyfta allting på plats. Imponerande arbete. Där åker du. Hej. Tjena. Är du som är elektriken? Nej. Nej. Ja, det är du som är någon chef. Imponerande arbete de gör här. Ja. Fast jag skulle nog inte våga stå i närheten när de lyfter den där. Tänk om den går av. Ja, liksom man hinner inte springa undan direkt sådär. Nej. Rätt ända. Där uppe har vi ett flygplan som sveper förbi, förmodligen till Arlanda eller Bromma. Fyra jetmotorer ser jag. Så, nu ska jag gå runt här. Jag får se en liten vy från sidan. Vår trädgårdsodling här. Här är elkabeln till friggeboden vi höll på med igår. Det var ett stopp så vi fick ta upp halvvägs. Jag får höra
andas fast. Ja, men det är ju... If you want is left from the house. Men garderob levereras klar. Snart bara öppna dörren. Ja, men skulle man strömsätta köket idag? Tyckte jag det egentligen. Det tror jag nog ska göra. Det var ju bra jobbat. Vad är för arbete som ska göras under månaden fram till oktober? Allt. Det är väl klart nu. Det är bara måla som det ser ut som. Ja, det är ju lite pyssel. Dragan, inte han här? Jo, han gick till bensinstationen för ett tjänstärende. Han kommer tillbaka. Han var ju här och kollade faktiskt. Ja. Han ligger i tvättstugan i sådana fall. Ja, då kan han börja tvätta nu. Han kommer tillbaka sen. Ja. Nu ska vi göra ett lyft till och sätta ihop det här glappet. Det var lite glapp de mellan här. Nu ska vi se. Det får inte bli några glipor här inte, eller hur? Nej. Det får inte bli några glipor här. Nej, inte när vi är klara. Det är ju en sån här glipa nu. Ja, jag ser det. För att kunna göra röranslutningar och liknande. Ja, vad gör man? Får man lyfta sen igen, eller? Nej, sen isoleras allting. Och plastas och pappas. Och så har vi... Ja, så lägger vi en spånskiva i golvet och på väggen. Ja. Innan jag rensar. Jaha, så man, det är just här mellan den här delen man gör det, eller gör man det mellan annan delen? Den här yttre isoleringsskivan åker vi nästan ihop. Och sen ska vi ge ytterligare en som vi får lägga i själva då, på insidan. Bomba.